Det är vecka 30, solen skiner och det är nu man drar till Gotland. Förra veckan, det måste man jävla Stockholmsfunka. Det är nu det är. Let's fucking go! Best therapy for me. All the crazy shit I did tonight. Those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Gotlandsfärjan på väg till Gotland, på väg till Visby. Det blåser som fan ute, men vi har väldigt fint väder. Och det kommer bli väldigt spektakulär. Jag måste bara säga det ordet, för jag tycker det är roligt och det låter nice. Bakom mig har vi Kasper. Tackar. Adrian. Tjena, tjena. Adrian har ju aldrig varit på Gotland någonsin. Theo bakom kameran har varit med några dagar, bara lite sådär. Fan vad det ska blåsa. Jag sa förra året att vi kommer inte dra till Gotland igen. Vecka 29 har jag för mig att jag sa. Nu är det vecka 30 och det är roligt. Alltså, folk sover. Alltså, folk slaggar. Folk sover under sig. Vi har sett på stories på Instagram, TikTok, du vet, alla de jävla plattformarna som finns. Att folk har ju varit på Gotland vecka 29. Ja, och det ser faktiskt ut att vara skittråkigt, helt ärligt talat. Ja. Alltså, jag vet inte om folk inte märker det, men kom igen. 2024, det nya är vecka 30, vecka 29 är 2023. Måste hänga lite med utvecklingen här, tänker jag. Ja, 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 men verkligen. Men vi gör så här, på ett sätt, jag förstår, alla kanske inte har fattat det jag längt med, men jag säger det till er nu. Vecka 30, det är då man åker. Det är det nya. Så är det. Nu är det faktiskt söndag, vecka 29. Vi landar ju bara där idag och sen imorgon på måndag, det är då hela kalaset drar igång. Vi kommer inte vara här en vecka, vi är bara här några dagar nu. Men jag tror vi kommer att ha det jävligt kul och hitta på lite roliga grejer. Som sagt, vi har en väldigt rolig vecka framför oss. Mycket grejer kommer hända, så ni får bara hänga med som vanligt helt enkelt. Glöm inte att subscriba, glöm inte att likea det här. Likea. Och så här. Jag är på att göra något sånt här, fast liksom dra till någon annan stad eller någon annan ö eller göra något skit nästa sommar. Skriv i så fall vart vi borde dra nästa gång. Eller om vi ska fortsätta dra till Gotland, det är kul. Nu har vi kommit till matsalen, här serveras det dyra skagenmackor, goda köttbullar och lite godis. Häng med! Vi har lärt oss menyn här efter några år på den här färjan. Och det är ju att den här räkmackan som vi alltid tar, den är god, men det är så här mycket majonnäs på den. Ett tjockt lager med majonnäs. Det vi kommer fram till nu är att köttbullarna, moset, saltgurkan, lingonen och brunsåsen, det är riktigt bra. De har ju ändå uppdaterat menyn lite här, kan vi se. Så nu kan vi få borv också. Smashburgare, 199 kronor. Men vad jag vet så finns det en food truck på Gotland som serverar bästa burgarna i hela Sverige. Så jag kommer käka en burg där istället. Wow! Måste vi kontrollchecka då? 1, 2, 11 eller 12. 11 eller 12 kommer fram till. Ska vi se vad de här köpbullarna går på då? Jag tycker det är schysst, för det är mycket de här ställena man är på. Typ så här festivaler och flygplan, platser och allt vad det är. Det är inte så mycket husman. Nej, exakt. Det ska alltid bara vara pizza, hamburgare, slisk och slask och sushi med majonnäs på grejer. Jag ser en schysst tallrik med lite meatballs för fan. Det är ju väldigt gott. Det är ju väldigt, väldigt gott. Vad är bäst, Ikeas eller den här? Det här, mycket bättre. Men alltså, sorry, men alltså, jag tycker folk överhypar Ikeas köttbullar. Åh, det bästa som finns, det är att åka till Ikea och käka köttbullar. Nej, men vadå? De är inte ens bra. Eller är jag som är konstig? Men jag tycker de är lite halvfabrikat. Det här var ju verkligen... Halvfabrikat, de är väldigt fabrikata. Det här känner man ju typ homemade. Ja, men jag snackade med dem i köket. De sa att de står och rullar dem själva och bakar. Och... De är ju ojämna, så de handrullade. Bra. Lite så. Det här är bra. Det är bra. Who made this? Jag beställde bara till mig själv. Han ljuger. Han ljuger. Vänta du med mig? Igår kollade jag på Titanic. För första gången i hela mitt liv. Åh, Jesus. Och idag står du på en färja. Om det händer någonting, då är jag för med varandra. Det är sant. Prep boy, nu ska man en jävligt rolig vecka. Skål.
nu ska vi in och kolla lite motorer på båten. Det var en kille som skrev till mig på Snap, bara, tja, jag jobbar på båten, vill ni se motorerna på båten? Och det är asnice, jag vill jättegärna se motorerna på båten. Men alltså, hur ofta står folk här och håller på knappar och grejer? Hela tiden. Ja, det är så. Ja, det är alltid någon i det här rummet. Alltså, ja, jo men att man står där och är redo, ingen står ju där nu. Nej, eller det är jag som är på vakt. Det är du? Den som kör, eller startar och stoppar. Det är du som kör båten? Ja. Ja, det är så. Jag kan starta. Du är kapten. Ja. Nej. Det här känns sjukt. Det här känns som en kåkbana typ när man ska kliva ut. Det är fyra sådana här stora rackare. Ja, precis. Och en sån här, hur många häst har en sån här stor motor? Totalt är det ju 63 000. Så 63 000 delar på 4 då. 63 000? Nej, men det blir så. Det är mycket. Det är många. Det är många hästkrafter. Nu är vi framme. Fan vad nice. Vi är på ön. Let's fucking go. Vi hade en väldigt trevlig vistelse hit. Ja, nu får vi se vad som händer då här. Första kingen på Gotland här. Hur är läget? Det är bra. Ja, det är bra. Fan vad fint. Ha det bra, tjena. Det är lite fint. Alltså, kolla här. Klampar in. Vecka 29 jag har klarat. Vecka 30, nu kör vi. Du har hittat lite sen. Fredrik. Så vad Adrian gjorde? Ja, men var det nu? Ja, Adrian åker bara dum. Adrian, vad gör du? Vi har haft det riktigt kul alltså. Ni har det? Ja, ni har missat vecka 29, för fan. Var det bättre än förra året? Nej. Vet du vad? Jag tyckte det var roligare i år. Ja, det är omöjligt, jag var inte här. Vi har haft kul, men de bra ställena har stängt. Ja, det är de sant. Vadå för något? Alla Lebar, Burmeister, Rosgården. Det här är inte sista gången för mig, jag kommer inte tillbaka nästa år. Jag älskar, vet du vad? Det är en jävla sommaridyll. Det är en svensk sommaridyll, Gotland. Mm. Och vecka 29, vecka 30, båda är jävligt bra. Så jag kommer tillbaka, jag gillar det här. Man känner sig trygg och säker. Det är liksom... Du sa precis att det var ett motförsök här natt. Okej, gå till Stockholm. Den där jävla bilen bara står och kollar på mig med mina argsinta ögon alltså. Är det bra, Bill? Det är bra, kolla. Det är bara fint, kul att få se dig. Samma. Ajajajaj, long time no see alltså. Benji boy, Gotland smash. Fan är läget? Good morning. Fan vad kul att se dig. Tjena. Tja. Det är en av stories man har sett hela veckan. Alltså det är så flottiga videos. Man ser knappt någonting för. Kasper, vi kör en barnbörjare till dig. Det är obligatoriskt att komma hit när man är på Gotland. Det måste man göra. Ingen röst kvar alltså. Jag har ingen röst kvar. Det händer hur som helst. Oh my god, tröjan har tänkt. Det här är burrafett alltså. Alltså kan du bara... Okej, en snabb recap. Hur har din vecka varit? Ja, hur har vecka 29 varit för dig? Vi startade starkt med 37 timmars set. En kvart sömn på det ungefär. Vi blev nödköttmaling på 500 kilo kött. Vi såldes in i helvete. Två servicepass, utgång, bord, sov lite grann. Och sen så har det bara det på repeat egentligen. Hur många timmar sömn har varit på den här veckan? Ja, jag vet inte alltså. Jag kommer faktiskt ihåg hur mycket jag sovit. Men, fem timmar kanske. En timme om dagen. I snitt liksom. En timme. Ibland en kvart, ibland två timmar. Ändå, det är unikt första gången jag käkar signaturbröd. Ja, exakt. Det är fan sjukt. Alltså. Det känns som att jag har käkat av det här mitt liv. Han har aldrig dammat det när jag började. Alltså. Jag kommer säga du överdriver av det, men alltså, smakerna jag fick innan ens han och tygga hela. Jag har aldrig känt den känslan innan. Nej, jag fick smak innan jag tog bettet. Alltså, det var helt sjukt. Alltså, jag vet inte om det finns någon börjare som är... Alltså fuck me vad gott det är. Nej alltså det är helt sjukt. Jag vet ju han fungerar, han sitter ju om kvällarna och experimenterar med smakkombinationer, vad som gifter sig bra med det andra och så vidare. Och han har kommit fram till alltså något otroligt alltså. Då var vi framme vid vårt boende då. Vi hyrde ett hus. Fan vad nice, grill och grejer. Vi brukar ju bo på Novi som är lerit ett stenkast ifrån. Alltså det är här i Novi. Börja här, skylten står ju här liksom. Men jag tänkte vi kör något nytt i år, det blir roligt. Plus att stå med den här bilen utanför Novi och det springer fulla ungdomar där på dagen och på kvällarna. Jag typ känner lite sådär kring det. Ska vi vara helt ärliga boys?
Jag har ingen aning om hur det ser ut där inne. Det kommer inte vara värre än när vi skulle bo i den här källaren här på Gotland. Alltså det finns en sjuk historia att berätta om det. Jag kommer berätta det om ett år kan jag berätta den historien. Den är fan flippad alltså. Hallå? Hallå? Nej, det är inte jävligt. Det var klart här. Jag får lite uppsala här i stället. Får du komma äta dem här? Det vet jag inte. Cigarrkällan här. Ska vi börja med det? Fast det känns som att det kommer att svalas och sova här nere. Jävlar! Det här var ju nice. Och här! Här är en nattklubb. Jag tror det var första stor tv som var där. Jag tror också. Det här är ju fan chill alltså. Det roliga var att det här huset kunde man inte boka vecka 29 om man var under 30 år gammal. Men det, vecka 30, då var det fritt fram. Oj, oj, oj! Här har vi varsitt rum, boys. Det var ju riktigt trevligt. Fattar, vi har samma location som Novi, fast typ ännu bättre. Fast vi bor i ett hus. Okay. Det här är ju så jävla mycket bättre. Absolut, det är mycket dyrare, men det är värt det. Nej, men boys, jag hoppas ni känner er nöjda. Det är helt dags. Med bokningen. Ja, alltså, jag har inte sett boendet. Alltså, när nej, alltså, jag har inte ens. Jag trodde det var några bilder i huset, eller så jag bara... Det var väl typ utsidan. Jag tror det var typ utsidan. Jag gamblar bara på det. Jag såg att det var en grej. De har då bytt ut hjulen till någon FCC barbecue. Det är ju för fan inte ens en Weber. Det är ju en FFC barbecue. Alla Weber ser inte ut så här, Samuel. Nej, jag vet. Och man känner direkt på handtaget att det är lite skramligt liksom. Oh ja, det ska väl funka. Vi har ju tändvätska, kemetylen. Det var inte mycket kvar i den, men vi kan ha. Det ska grillas här. Det ska det verkligen göra. Ja, vi har en fin bakgård här. Sidogård ja, kanske. Ja, men vad fan, vi får väl styra upp något trevligt. Frågan är den där till oss också? Ja, det är den. Och då har vi studsmatta också. Ja. Och det är en fotboll också. Perfekt. Men det är go-kart! Den årliga go-karten. Här var vi förra året och vi var ett jävla gäng. Förra året, det ska jag börja säga. Kasper är sämst på go-kart. Vi körde en gång när Theo förlorade, jag kom sist. Sen körde vi här och då var det, vi körde typ, varv, typ 20 varv. Och den som hade sämst tid fick börja först. Och han började först? Jag fick börja först. Han kom ändå sist. Och sen när vi körde Le Mans så var det någon jävel från Gotland Smash som prejade mig ut i kanten. Från Gotland Smash. Som en däcke med burgarfett bara såhär, lite sabotage här. Den går som ett jävla as alltså. Jag provade att köra Dannes kart, han som äger allt det här. Jag var här och körde lite burgare för några veckor sedan. Är det racingkart Danne? Ja, 125 av racingkart. Den är så här. Den har ju förgasare så du måste vara försiktig med du kan inte ge för mycket gas, kör du in för mycket soppa liksom. Men när du kommer här på rakan och trycker på som fan, du kommer upp i över 100 blås alltså. Det är sån jävla drag alltså, det är skitkul. Nej, coach förresten. Tjena coach! Coach! Hej igen! Välkommen tillbaka. Han var ju min coach som förra året fast jag även kom sist. Barnrekordet idag. Är det så? Ja, det är dags. Du har mycket att leva upp till det här alltså. Det har jag förra gången. Vi går igenom kartan igen med svängarna. Vi står redo för att börja köra upp för racet då. Racet kommer bestå av 16 varv. Vi kommer göra så att vi kommer börja köra ut på rakan. Där kommer min kollega stå och peka så får ni var sin egen parkeringsficka. Starten kommer gå till så att man kommer hålla upp en flagga. Och när den viftas ner, då är det plattan i mattan. Och först så passerar mållinjen där ute efter 16 varv så att de hem där racet. Vem tror ni vinner? Sampe, som han ligger bra nu i starten.
Oj, oj, oj. Jag körde som en jävla dåre alltså. Du körde som en dåre, jag såg det. Ja. Snyggt. Tack som fan. Du körde fucking bra. Tack som fan. I platsen. Isor. Oj, nu på podiumet. Oj. Hej. Det är dubbelkort. Det är fan ljud. Första plats har vi Samuel. Första gången. Första gången. Sen har vi också snabbaste varvtiden i det här sällskapet. Lite otippat kanske, han var hotad i början och sa att han var dålig på go-kart. Men han sätter snabbaste varvtiden. Va? Här har du den. Nej men va? Jaha, jaha, okej. Snabbaste varvtid, kingen. Ajajajajajajaj. Hörrni, nu ska vi lira lite golf här. Vi är på Visby GK, back on the track. Här var jag för exakt ett år sedan. Jag skulle lira turnering 21 augusti. Alltså en seriös turnering. Nej, alltså helt ärligt, jag blev inbjuden. Det är prispotter och det är proffs där och grejer. För det är tre amatörer och även ett proffs i varje lag. Men de har sagt det, Samuel, du måste fan bli bra till turneringen. Så nu ska jag fan öva lite. Va? Killa. Den är inte skabb, som Marcus Dubois säger hela tiden. Vad kör vi klubba? Kör en, det var en sexa, det ska jag inte ha. Tack så fan till Visby GK, vi fick låna lite klubbor och grejer. Vi har inte plats för det i bilen på vägen hit. Så det är jävla trevligt. Förra gången jag körde med Joppe var ju, då körde vi 18 hålan, fast vi körde bara 9 hål. Nu kör vi 9 hålan som är en helt annan bana. Så det blir kul, det är helt nytt. Ska du regga, Kasper? Ja, men vi kika om, vi får se två första hålen om jag ska regga eller inte. Vad tycker Rimon om det? Alltså Rimon, det är han som jag skyller PS hemma, så han klipper mig. Han är duktig på golf. När han fick höra att vi inte reggar runder när det går lite dåligt. Jag är inte sån, jag skiter i. Då vart han jävligt arg när han fick höra det. Fast du har inte reggat en enda runda. Nej, men jag vet inte ens hur man gör. Alltså, jag kan säga så här, jag är inte bra på golf. Jag har typ, jag tror jag har 33 eller 34 handikapp. Där någonstans, jag borde nog ligga egentligen på 46. Det går bra, det går bra. Vi är positiva. Vad la vi för de här golfbollarna? Okay. Vad kostar bollarna? Jag har ingen aning, men folk tror att vi är dumma i huvudet. Vi köpte de dyraste golfbollarna och vi har skickat ut. Vi körde inte Pro Vette, det gjorde vi inte. Vi körde några Callaway-bollar. Är det bunker? Nej. Nej, jag tror den överlever precis. Den lever. Oj, jävlar. Får! Det är sån jävla svår sport där. Det är helt sjukt. Jag är så värdelös på den. Och det är så mycket uppehåll mellan varje gång jag kör. Så jag hinner aldrig liksom lära mig. Jag står aldrig på rangen. Och bara skjuter ut slag. Alltså jag gör inte det. Vet du vad? Vi lirar för att det är fint och trevligt att gå runt på en golfbana. Det är harmoniskt. Ja, det är därför vi gör det. Till boll borta. Jag är så jävla värdelös. Jag ser det. Jag är så jävla värdelös. Theo har ju pratat lite om dig. Att jag är värdelös. Nej. Eller han har sagt att du gillar material. Du köper väldigt fina grejer. Hej! Ja. What the fuck? Han är hemma idag alltså. Upp på green. Jävlar vad han känner sig till. Ja. Nu jävlar. Alltså, det är vänta, ja, det där vidrig. Vi ska vara dåliga idag. Det där kan du spela på. Oh my god. Nej, jag tyckte vi. Nej. Det är så sjukt att Anton bara, jag har sett. Nej. Anton bara, jag har sett så sjuka klipp där folk går in i 200 meter. Och Adrian släcker den där, han får på en birdie. Nej, du får par det. Det där var, oh my god. Fick du på film?
Nej, jag stod precis och bara, jag har sett videos när folk bara skjuter rakt i liksom. Helvete. Jag blev tillsägen att filma när den skulle puttas i. Det är lugnt, alltså, så här, det kommer inte på film och det är inte ditt fel. Det blir som det. Men vad skönt, den ligger ju kvar. Den ligger ju kvar. Det räcker att mina fina vänner såg att det skedde. Det är allt jag behöver liksom veta. Det var så hårt. Det är på 4. Fan! Ja, jag går hem sen. Ja. Det förstår väl jag också, för det går åt helvete. Sluta filma mig. Alltså jag vill låta Dats köra också några slag. Ja. Men jag är rädd att det ska gå åt helvete om vi inte har bollar kvar. Om vi skjuter åt helvete, du har aldrig kört va? Nej, jag har aldrig kört. Jo, en gång. Nej, vi har inte råd med det. Ja, plums. Jag gick i havet. Nej, ge mig nu, jag löser dig. Den lever va? Tack. Sista bollen sa man. Jag skickar med bollen här. Åh, här var det fågelbajs. Ja, det är så jävla GG. Vi har inga bollar kvar. Alltså nej, jag tror Theo har en extra boll kvar. Jag har skjutit ut så många bollar i sjön och grejer. Alltså. Och det är några russin bakom oss som stressar sönder alltså. Fan. Åh. Nu drar jag upp den stora klubban, för nu jävlar. Vi har inga såna här pigs. Vi glömde det. Jag hittade en Porsche pig här. Som var lite halvbruten, men jag lagade den. Den kör du på. Det var den. Jag hype upp. Ja, den är med. Bra, Theo. Satan. Kasper skickade in sin sista boll i sjön precis. Vi sa det. När man inte har bollar kvar. Då får man lämna, då man är ute i spelet. Men han fiskar upp 2 bollar från sjön. Ja. Så är jag. Hur många? 8 eller 9. Ja, vi gav inte upp, men vi gav typ upp. Kasper, vad hände? Jag är sämst på golf. Det gick väl inte bra för någon, förutom typ T-en ligger ändå halvbra för. Men jag har sköt bort min sista boll, så jag kunde inte gå sista nian. För mig med. Jag är nöjd. Jag satte en jättebra boll. Ja, den fick ett par. Ja, exakt. Ja, den gjorde par. Ska börja köra här. Slå nästa. Det gick kul. Det var kul. Kolla på den här videon. Nu är vi här igen. Vackert. Knäpper en burk, Janne. Nu är vi på väg till Visby innerstad. Ska käka lite pirre. Vill du bara glömma bort golfen? Det där hände inte. Alltså grejen är att jag... Efter golfrundan, 9 hålan, jag har mått så dåligt psykiskt. Vi räknade ut att jag är egentligen en materialare. Vad säger du ifall Dormy, de som jobbar på Dormy ser det här? Ja, alltså då, mitt delägarskap blir ju klippt. Mm. Direkt. Ja. Du får ingen mer rabatt, det där. De kommer kolla på mig bara, fy fan. Alltså, från en grej till en annan, det känns så sjukt att gå här nu. För just den här gången, mellan liksom Novi Hotel till Visby innerstad, till murarna. Så har man ju gått liksom vecka 29. Och det har varit så mycket ungdomar som har gått här och skrikit och krökat. Det var musik och folk showar och simmar. Och nu går vi här och det är helt lugnt. Och de få som är här så är liksom föräldrar. Alltså vet du någonting som är så kul? Det är att vi använder ordet. Det är första året vi inte är. Ja, exakt, det är första året vi inte är på vecka 29. Och nu börjar vi använda ordet ungdomar som vi bor i 35 bast liksom. Och är med barnbarnen på Gotland. Lemaur, har han ändrat om någonting sen senast? Nej, det tyckte jag såg lite likadant ut. Du var ju här häromdagen, eller hur? Ja, jag var här och käkade lite. Vad nice. Okej. Okay. Är det öppet då? Ja, det är det. Tjena bloggen, säger vi då. Hur mår du? Välkommen. Tjena. Är det bra, det? Hur mår du? Det är bra, det är bra. Välkommen. Ja, tackar. Folk på Salina. Då kommer Anton där. Jag vill ha en Red Bull vodka. Ja, en Colosseum. Ja, en P2. Jag vill ha en blå sockerdrink. Jag brukar säga... 18 års drink brukar jag säga. Då är det något så här. Det är för vodka, någonting som är superlätt. Nej, jag vill veta. Kasper, du har jobbat mycket i bar, på nattklubbar och allt vad fan det nu. Vad är den vanligaste liksom frågan, typ en tjej eller kille 18 bass kommer fram och skriker i baren att de vill ha? Red Bull vodka. Inte så här. En god drink med mycket sprit. Ibland alltså. Så kan det vara typ så här. Jag vill ha en Red Bull vodka eller typ så här. Jag vill ha en sur drink, jag vill ha en söt drink.
Jag vill ha en god drink eller typ så här. Jag vill ha en stark drink som är jättebillig. Men en god drink måste vara svår att nej, men alltså, definiera. Jag gjorde en riktigt här, alltså fjortisdrink, och då körde jag bara ut samma till alla, och alla bara, fy fan vad gott det här är. När du var 18, vad bestämde du bara? Rebel Vodka. Ja, vodka Red Bull. Det är det, men om du inte tog vodka Red Bull? Amaretto Sour. Ja. Men det är typ, det är lite vuxet. Ja, det är lite vuxet. Det var lite vuxet. Ja, det är lite vuxet. Men okej, om någon sa då, jag vill ha en stark drink som är billig, ja. Vad fick de då? Texta vodka Red Bull fullpris, bara smäk rakt i ansiktet. Så fick de alltid en chock, de var såhär. Okej grabbar, vad vill ni ha pizza då? Så här ligger till. Berätta. Jag klev in på den här appen folk scrollar på häromdagen. Jaha. TikTok tror jag heter. Och då var det något snack om någon kebabpizza. Yes, kebab, holy kebab, jag gillar holy kebab, jag gillar kebab, jag gillar sås. Den såg jävligt trevlig. Pizza. Jag gillar pizza, exakt. Fattar du den kombon? Mm. Han åt den här dagen, sa att han var jävligt king. Exakt, du missade den veckan. Jag missade veckan. Men du skrev till mig, jag la undan lite kebab. Ja, det gjorde du det? Ja, det gjorde jag. Absolut. Den vill jag ha. Jag tycker en blåbärspizza sen också, utöver, och som vi alla kan dela på. Ja, okay. Bara för att det är liksom design här. Det är signatur. Ska vi inte köra varsin pizza, men vi splittar på den, eller hur? Du tror det är Blackjack som ska splitta igen? Ja, nej, men bara på 10 år sådär. Du tror det är Asian Fusion här? Det är Asian Fusion, vad. Jag har ju aldrig käkat här innan. Det är first time. Så jag vill ha det bästa. Signaturen. Vi löser. Kebab här. Ska jag göra lite pizza då? Ska jag Kaspers pizza, ska jag säga äcklig. Ska vi se det här? Du känns att du kan... Nej men alltså! Jag ska inte ljuga dig! Okej. Yeah man. Vi börjar med att bara runda till den lite så här. Ja. Jag tänker det här ska bli Kaspers pizza. Alltså, jag alltså, men det är inte så dåligt, jag ska vara ärlig. Jag kör ju noob-sättet. Ja. Men... Ja. Vad är det nu? Nej men du gör rätt. Ja. Ja. Någon skrattade bak under det här, så det var förmodligen inte helt okej. Ändå första gången, jag kör på det. Kasper, skulle du ha en kebab? Ja, jag ska ha en kebab. Det är din jag gör här nu, vad så du vet. Jo, jag lovar. Kör du hela vägen ut eller kör du typ... Nej, ja, exakt. Det andra alternativet. Så när vi kommer till kebabpizza så kör vi ost och kebab då. Men lite mindre ost än vanliga i alla fall. Liksom. Varför då? Ja, men för att kebaben släpper fett. Ja, just det. Och det blir så här, det blir för mycket ost tycker jag. Kontra ja, jag fattar. Ratio, du kan ratio. Ja, jag är ratio. Ja. Som riktigt. Hamburgare och bröd. Exakt. Ja. Lite kebab, hur mycket ska han få? Ja, men hyfsat så är estetiskt tilltalande, inte några slices till kanske. Det får han inte. Vi vet, ja, en till. Okej då. Nu hämtar du den blåa spaden där. Yes. Och sen så lägger man den så. 3, 2, 1. Kung alltså! Ah, jag vet inte! Nej, men det är så här vi gör, jag lovar. Okej, okay, okay, okay. Nej, jag lovar, hade jag dragit upp den här dessutom såhär, kolla. Ser du? Så. Okay, och sen här gör vi så. Ah. Och nu blir jag runt. Okej, då gjorde jag. Du gjorde rätt, schysst. Nej, du gjorde rätt. Och sen nu, med ett, du håller här, och så ett swoop bara bak. Bak mot dig själv. Alltså, fucking kung! Såja, där är vi. Kasper, få en bild på den här. Där ja. Kanske avsluta med lite persilja. Titta. Känsla. Där, och sen så toppa med lite parmesan. Alltså det här är en kebabpizza to die for. Alltså kolla på den här. I hålet. Eddie, vill du langa en sax eller? Aj. All right Kasper. Här kommer den. Alltså. Hur fin är den? Den är fin! Den är väldigt fin va? Nu kommer han! Det är så gott! Vi har det! Den här är bra! Den är bra! Yes! Den är bra! Yes! Se hur den smakar då. Jag vet, kanske inte är god. Kanske jag. Vi kollar. Fuck me, vad gott. Ja, det är jävla bra. Det är fuck me moment. Ja, jag ser på honom. Den är så jävla bra den här, det är helt sjukt. Vad har jag varit för honom? Jag gjorde bara som han sa. Så var det bra. Men här har vi en cheddar pizza med päron och valnötter. Och en till kebab, blåbärspizzan. Alltså den är där i king. Och så sweet devil. Jag tror jag har slut på basilikan, men... Så. Varför gör man sådär då? Eller hur, man ska vika in den? Så lägger vi in där. Ja, du gör sådär. Okej. Aha, lite hack här då.
Ja, det är så mycket smaker. Ah, ja. Ja, det här var ljuvligt. Om jag öppnar i Stockholm kommer det lite. Jag kommer köpa så här guldkort där. Ja, exakt. Lite av en timme från Gotland. Typ från här. Det är så jävla god. Det är så jävla god. Så det blir lite road trip en timme. Ja, det är sexen här. Kalle och Lavi är med här i rottan. Lavi igen lite. Oj. Det bara smäller och smattrar här alltså. Ja, men det är bra. Det är bra. Men vi drar till Fårö. Jag har aldrig varit där. Men det är typ en timme från Visby. Och sen ska man ta en färja och lite grejer. Så vi ska road tripa lite nu. Det här blir kul. Honestly, I'm feeling like you're the only one. Den är så jävla läskig. Det där är legendarisk alltså. Den där ska vi ha imorgon när vi drar ut. Välkommen till Michael på Fårö. Serverar pizza. Allt möjligt på lunchmenyn. Det är nachos. Olika slags räksallader och sådana grejer. Det var ju här jag spenderade min lediga dag förra året. Eller för några veckor sedan. Då bodde vi husbil där borta och så körde vi festen på kvällen. Det var jävligt trevligt var det. Är det här nyöppet eller? Inte själva restaurangen i sig. Den är gammal men själva verksamheten är helt ny. Ja. Så att det är själva Suresans som har tagit över den och driver igen. Så jävligt trevligt. Det är nice häng med lite livemusik och lite sånt. Så det är, vi rullar in alltså. Ja, vi får rulla in och kika. Alltså pompa, den dunkade jag den låten hela vägen ut. Nej. Jo. Men nu pratar vi. Nu snackar vi språket. Right, vi käkar lite lunch på Fårö. Jävligt trevligt. Nu är vi på väg till Raukar. Det är det egentligen. Typ Gotland är väldigt känt för, inte bara såklart, men det är en stor del av det. Och speciellt Fårö, för det är där de största raukarna finns. Många kanske inte vet vad en rauk är. Och ni ska få se alldeles strax. Så det är lite bitigt. Ska vi spana in dem. Det är 90% till varför vi har tagit oss till Fårö. Jag vill se dem där. Told them they should make it happen. And we not with the cuts and movies, we about that action. We need cinemas and women who are down to shoot. I used to send out one and brand and they would go recruit. Now it's just me and all my Jävlar vad coolt det är. Backwards in my dreams, it's been a mad night. It's been a long flight. Luckily I got some hair. Don't overthink it, thankfully all them brain cells is dead. Det här är jävligt coolt alltså. Jag ska fråga Benjamin, han kan historien om det. Berätta lite historia här nu. Du är ändå härifrån. Ja men precis. Vad är det här för någonting? Det här har då, vad heter det Oliver? Vart är facit? Långhammars naturreservat på Fårö. En ö norr om Gotland. Och de här har då liksom skapats av moder natur hon själv under miljontals år. Jag har inga grundliga fakta om hur de här skapats. Men min teori i alla fall att marknivån har varit. Alltså vid toppen där de här är. Och så är det någon slags gotländsk kärnkalk som är så jävla hårt. Som har liksom skalats av med de här under de alla de här miljoner åren. Om någon vet i kommentarsfältet hur Raukar skapas får ni gärna skriva det. Men det är min teori i alla fall. Vadå? Har inte världen bara funnits i 2000 år? Har världen funnits i 2000 år? Ja. Ja. Om ni tror att världen har funnits i 2000 år kan ni också ge om ni håller med där. What the fuck do they want from a nigga? I gave you all that I had. I don't know what you want from a nigga. If you're any with this in my cell, just let me know when you're ready. Draw the edit, she slide to the telly. Like call me Lil Caesar, it's hot in Israel. She getting built when I see a pit digging her belly. Yeah, okay, you running up.
I see that you suckin' this rah rah rah. Left to the bank, I'm like ha ha ha. Say you did what nigga blah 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 blah. You need me, I just in my salad. Ja, det ser ut som en riktig fritidsgård. Lite min lokala köttgrabb, eller köttgubbe, och han löste fram en liten biffstock till oss, så att utöver all den här jävla ost- och baconkorven så ska vi köra på lite riktigt gotländskt kött också, som man såklart måste ha när man är här på Gotland. Så det här har hängt i 35 dagar ungefär. Fin marmorering måste jag säga, så de ska få ligga här och dra ner lite salt någon timme innan. Och så kommer vi ha ingenting till där, så vi kommer bara käka det här med nävarna som köttgodis helt enkelt. Så det kommer bli en liten godisbricka här med alla Ljungberg. Rock'n'roll på er. Nu ska vi grilla lite här då. Vad är det viktigt att tänka på då? Jo, briketter, kolet, tändvätskan. Nu är det här momentet. Alltså jag har inte grillat på kol på väldigt länge. Och väldigt länge sedan vi körde det på YouTube här. Nu ska vi se om man har lärt sig. Det är, ja, exakt, det är ett håll. Okej. Nej, man måste pilla upp den här va? Ja, sen drar du trådarna. Ja, vet du vad? Jag löser till där. Jag löser. Men det där är inte quantum physics liksom. Det här är quantum physics. Men alltså... Alltså låt mig laga mat. Det funkar inte. Kan den här fågeln hålla käften? Tyst! Jag har bara ett hål i påsen. Nej, Theodor. Nu ska vi fixa det här. App. Inga jävla fuskerier här inte. Vad är det för något? En i källaren. När vi kom hem hit skulle vi hjälpa varandra att bära ut kassarna. Jag springer och pissar en snabbis. Det var närmare en timme sen nu. Ja, kanske fort. Sen har inte jag sett han sen han sa att han skulle pissa. Han sprängde ner i sin grotta och gömde sig. Så ja. Vet du vad? Ja, det vart inte rätt, men våldet löste det idag faktiskt. Ja. Den här vinflaskan med. Ja, tack som fan. Yeah, vi behöver lite eld. Vet du vad han jobbar? Varenda kolbit ska vara dränkt. Kör vi. Jag vet att nu. Ja, nej men vet du vad? Nej, men jag vill lägga på när det väl brinner också så det blir lite flames. Och nu kommer jag vet ju att nu har någon pausat videon och så kommer de skriva en kommentar. Jävla fanskap som använder tändvätska. Och vet du vad? Då får det vara så. Mm. Oh, den här var ju jävligt va. Ja, det var väl. Jag gick på parkour när jag var liten. Akta knäna, gubbe. Oj, oj, oj. Bara dipsar sig rakt ner. Fan, den fortsätter ju brinna här. Och ett, och två, och tre. Är du den där lever? Så ja. Fan, rätt jävla. Oh my god. Nej. Hur blir det så här? Och där ligger en plånbok med legitimation och grej. Anton. Här ligger en godispåse. Tja. Hej. Tja. Tog du med den här? Sover lite grann. Jag tänkte bara kika hur du har det här. Ja, det är bra. All right, här har vi då köttet. Vi har lagt på lite fint salt här för att man vill inte ha det här havssaltet. Då penetrerar inte det köttet lika bra. Just det. Så här står det faktiskt extra fint till och med. Så att vi får en bra penetration på köttet. Och nu har det kommit upp lite rumstemp också. Vilket gör att du får en jämnare stekningsgrad på den här. Är det jävligt kallt, då kommer mitten fortfarande vara jävligt blodig. Det kallas för blue eye, tror jag det står. Blue eye. Blue eye. Vi vill inte ha blue eye. Nej, man vill ha en jämn och fin temperatur inom köttet faktiskt. Ja, men tjena. Tjena. Hur kommer ni? Det kommer de åkandes, bitt i köttpresentationen här. Ja, det rör lite på höften också där. Ja, där.
det är bra, det är bra. Ser ni, ser det blir mer syre till elden. Ja, ja, nu jävlar, nu kör vi. Ja, det är bra det. Du tar den där rackaren. Klämman. Du tar klämman. Ja, den har ju legat ut där ett tag och gott att se. Den är marinerad. Det är lite aromer på den där. Ja, vi gillar det. Ja, men det är bara norpa alltså. Så nu måste vi lyssna på ljudet här. Så vi verkligen bra. Ja, fan. Och sen bara... Ja, alltså det är väl ingenting att göra en bakåtvolt över. Ljudet då. Nej. Köttbiten, absolut. Vi får se här alltså. Ta den åt andra hållet, så tar den underifrån. Så är exakt. Så. Där får du bra. Och så lägger du den på sidan. Ja, jag vill inte ha i mitten alltså. Känns lite too hot, fan. Grejen är så här, man hade också kunnat smälla in med lite olja. Men om, så länge du vänder ofta kommer fettet liksom så här sprida sig i köttet. Så min favoritbit är den där. Där är mest kött eller? Ja. Fettkappan kommer börja smälta och droppa ner i elden och bara ge lite extra skjuts i hela fotosyntesen som sker här. Liksom. Anton har en rejäl kuba här då. 30%. Nej, alltså kör. Alltså. Jo, men det är... Allt. Allt ska ut. Nej, det där är lite... Du sa det rejält. Hur många sätter lite det här? Nej, det är sexa. Men det är kanske... Det är sexa. Åh! Oh, sweep! Kan Anton, ja det kan. Jag kan ordna det på lite kuba. Tog du så mycket eller tog du mer va? Mer. Ja, jag tog det. Det där var fan. Min mamma. Jävlar. För det var 30 prolle. Jävligt gott. Det som är nice med när vi gör de här drinkduellerna, vi gjorde den igår och filmade. Det blir sprit av här. Alltså jag tänkte blanda en... Och Kasper kan ju göra grått. Alltså jag tänkte blanda en spagliato sen till oss. Gillen mår fan bra. Alltså, ja. Alltså det enda det är i det här, det är tequila, gin, lime juice och sen lite Schweppes. Okay. Och då är det den här tequilan som jag blandat med chili. Ja, men vad fan man... Så det kommer vara en jävla pang på rödbetan. Men får vi ska ta det tillsammans? Hallå? Jaha. Det här var ju gott. Jag hade kunnat vara som en gugg. Ja, men kul att ha. Nej, helt ärligt. Ja, men... Nej, helt ärligt. Ja, men ge 10 minuter. Alltså den var stark. Alltså chili stark. Alltså, ja, men ge den 10 minuter sen så får vi se hur vi mår. Ja, skål för helvete. Alltså det, man känner ju chili. Bränner i halsen alltså. Alltså det smakar inte. Det var väldigt lätt. Alltså med tanke på hur mycket sprit det var. Nej, det var inte handa bort. Det låter vara stark. Ja, men det är bara känner stark. Känner chilin? Den var fan stark. Eller hur? Oh! Hey Bob Reba alltså! Helvete, den var stark där. Den var det. Den här din koningen. Ja, jag kände det. Det bara låst hela halsen efter att svepa. Okej, då ska vi se här om du har lyckats här. Börja med en liten rackare här, okej. Då ska vi se. Där har vi den. All right. Då slicear vi nu då. Anton bara norpar direkt. Det här skulle jag säga, det syns kanske inte jättebra på kameran, men det där är fan en perfect medium rare alltså. Det är bara det. Det är bara norpa grabbar alltså. Nej, fuck vad nice. Det är exakt så där jag vill ha mitt kött. Ja. Det här är dunder medium rare alltså. Det är bara norpa. Nej fan, helt perfekt. Oh my god. Mycket juice, mycket gottan. Den var riktigt bra. Jag är nöjd. Sänka den. Ja. Ät håll käften alltså. Damma. Det har galet. Alltså. Och nu kommer alkoholen. Nej. Jag känner alkohol. Nu kom det. Alltså för 5 sekunder sedan. Då kom det. Alla har fått. Oj vad varmt. Det finns liksom läppar. Oh! Nej, det är fruktansvärt varmt. Jag vet. Tjena! Nej! Strögfoten alltså. Ja, det är ful korv. Jättefint kött av Benjamin. Och vi kör billiga korvar här. Och Anton? Käka korv. Så är. Klart brödet ska ha en... Stekrytan, varm bröd, stekrytan. Skapar yta, trevlighet. Bra men för litet bröd. För litet bröd måste det vara. Ja. Korven ska sticka ut. Exakt. Helst en halv meter. Exakt. Hej! Hey! Nej, vänta. Jag har ingen kvar. Hon kastar ner min sambos korvar under fucking balkong. Vem tror att den är? Alltså. Ja, men tur att hon har en kvar då. Det var fan. Hon har en kvar. Han träffade en korv på grillen i alla fall. Det han missade det. Han. Ja, han var jävligt sugen på att sätta ner i det där köthålet. Alltså. Du får ta spa Samuel Benjamin. That's utmanar mig precis. Eller om det var jag som utmanade han, det vet du fan. Man ska damma korven så fort som bara möjligt. Är din kall nu eller? Nej.
Du har ju mosat ihop din nu. Ja, den är, jag försöker blåsa på den. Ja, okej. Okay. Dock, den är fucking varm den här. Alright. Ja, ska vi väl chilla lite då, eller? 20 sekunder. Nej, den där är kall. Det är en del av grejen. Okej, okay, ett. Två. Skål. Det är två proffs vi har att göra med, alltså. Framförallt ett proffs. Fan, det är tyst nu, alltså. Fy fan, du blir ju slaktad, alltså. Eller? Nej, men du måste tugga. Svälja. Visa tunga. Visa halsen. Winner, winner, chicken dinner! Okej. Du har vunnit en prilla. Du har vunnit en pool GT. Ja, Tio spänn. Ja, jag svär på mitt samvete att det är två exakt. Man behöver inte alltid spela om pengar. Men ni kan låta skummet lägga sig. Ja, ja, det får ni göra. Anton har ju dessutom spelpaus, så det är ingen fara. Två blombaser, två öl och två idioter. Två blombaser, två öl. Nu ska vi smaka på fucking en bratwurst. 0,6. Jag har druckit troligtvis mest i det här huset just nu. Det har du. Under 0,66 liter. Lycka till. Tack så mycket, Benjamin. Tack till Oliver. På Benjamins nedräkning. Ja, från fem kommer jag att räkna ner nu. Fem, fyra, tre, två, ett. Svep! Oj, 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 oj! Vem fick smaka på bratwurstkigen, alltså? Vänta, får jag se på den här? Du öppnade strupen, din jävla önskare! Han öppnade strupen. Det är en stor dag idag. Ja, då köper en bil. Måste ta mig hem från den jävla ön på något sätt. Ett bilköp ska ske idag. En RS 8. RS 8. Jag behöver ta mig hem från ön. Den här bilen är faktiskt smockfull. Och jag åkte hit med Fredde och han åkte hem. Och vi ska till Smögen. Alltså vi har ju massa packning och grejer också. Det kommer inte på plats. Då är det så här. Antingen ska Anton flyga och hålla på med massa jävla väskor. Det blir knas. Jag sa bara det som skämt. Jag bara fan. Köp en bil här på ön. Sälj den när du kommer till Stockholm. Så behöver vi kolla lite. Så har vi hittat en bil nu. Så, men det är nästan så vi inte vill sälja den. Ja, nej men exakt. Den där kan man ju ha lite kul med i vinter kanske till och med. Här står den. Vi ska hem till Stockholm. Du är i min egen Stockholm. Ja. När åker du hemma? Nästa fråga. Imorgon. Jag kan du inte ha det. Han ska sälja alla bilar, säger han. Hans kompis ska hämta grejer på Byggmax med bilen idag. Så han, vi får inte köpa den idag. Ja, han sa ju det. På tyska typ. Men helt ärligt, vi har tid att hämta den imorgon också. I den båten. Vi lyfter av släppet. Den luktar 740. Det luktar hur vi ska. Ja, den var inte så fin. Nej, men det här kan vi polera upp. Vad sa du? Mögel eller vad fan är det bara smutt? Nej, jag vet inte. Det där är mögel alltså. Svart mögel. Nej. Jo, det är svart mögel. Det är svart mögel, eller hur? Så det kan typ inte köpa. Nej, kan inte. Nej, alltså, ta en kniv och bara skäll oss hela mögel. Alltså såhär, jag hade inte köpt den för 5000 kronor. Nej. Det är svart mögel alltså. Nej, inte jag heller. Ja, det är ju typ farligt att sätta annars in. Ja, det är så. Ja, det är alltså, det är inte bra för kroppen annars in. Det är bra för många. Han sa ju det att så här, det finns bilar om vi behöver åka idag. Alltså om vi behöver köra. Det är därför han sa att det fanns fler bilar. Citroengen här då? Den svarta. Jag vet inte, det är fullt en backspegel jag sitter på huvudet. Går ju uppen hela tiden. Men det är insidan som räknas. Oh my god! Går hela bilen flög ner. Det här bilen kan vi inte köra. Det här var inte nice. Det här kan vi inte köpa. Det här kan vi köpa. Det här går inte. Men motorn ser okej ut. Nej. Nej. Kalle är fortfarande full. Vi är på Gotland Ring. Vi har inte hittat någon bil till Anton än.
Men nu kanske vi ska ut på tracken här och köra lite. Vi körde ju förra året och däcket smällde ju förra året efter, ja, på andra varvet. Men jag tror inte jag kommer ta ut R6an idag för att den är... Jag ska berätta lite mer när jag kommer fram till den, men det är lite halvknas grejer med bilen. Jag tappade lite däcktryck för typ 5 dagar sedan, så kom det upp i bilen att SOS-lampan inte fungerar. Eller SOS, jag har en knapp man kan trycka om det händer någonting. Den slutar fungera, så den är varnad för det. Det är inte värsta grejen. Häromdagen så slutar den här grejen, du vet, avstånd mellan bilarna fungera. Så en till varningsgrej som ploppar upp bilen, det här funkar inte. För 1,5 vecka sedan skulle jag svänga av en avfart. Då var det ett hål i vägen, så jag dunkade i. Ganska grovt, men inte överdrivet. Efter det, när jag kör bilen rakt, ratten rakt, så känner jag att bilen svänger lite höger. När man åker rakt fram. Känner att det är någonting i vänster framdäck. Och nu har den, kom det upp en till varningslampa igår. Mycket varningssignaler. Plus att jag till och med känner att det är någonting i vänster framdäck som inte är king. Jag vet inte hur, och nu börjar det dugga också, regna lite. Så jag vet inte hur optimalt det känns att ta ut den här på bana och piska den. Liksom det kostar en slant att köra ut. Ska man betala det för att mesa runt här? Det känns inte jävla kul alltså. Jag vet inte fan vad jag ska göra. Så jävla synd. Förra året jag var här. Punka på däcket, andra varvet, astråkigt. Jag tänkte, nu jävlar i år, nu jävlar ska vi fucking brappa. Jävla otur jag har alltså, jag borde inte dra ut. Nu ska vi åka Benjamins R6. Ja, och det är ju då, det är blött på vägarna. Så vi kommer ta lite chill första varv. För att känna in och komma ihåg banan. Och sen förhoppningsvis kommer det börja torka upp lite grann. Ja, jag tvekar på den alltså. Ja, vi provar. Det var ju sån här rolig grej, kom hit. Va? Wow! Yeah. Alltså grejen är såhär, även om du inte kör fort så är det en jävla känsla att komma ut på en sån här bana. Ja, ja. Där man liksom, det är ingen jävla fastighetsbegränsning, du behöver inte tänka på sånt. Det är bara dina, du och den här jävla ratten och den här jävla V8. Nej, King, det är blött på vägen, softare. Ja. Ta det lugnt, det är första varvet här. Jag får sitta och spänna benen såhär bara. Okay. En gammal tant. Jag hänger på Supra, för kan Supra köra med bakhjulsdrift då? Ja, ja, men det är sant. Ja. Upp över 200 då. Ja, där är 200. Däcken släppte alltså. Massa gamla minnen där när man åkte där. Benjamin ska ju styra upp en Gotland Smash middag ikväll. Och det är inte burgers då, utan det blir lite annan mat. Så vi måste hem och förbereda oss, det kommer bli kul. Jag sa det förra gången också, det stod här. Men nästa år! Nästa år, Benjamin! Då är jag här. Kanske med den här bilen eller någon annan. Och så bara kör vi sönder. Det sa du, det lovade du mig. Så att, nej, varför ska jag ta den där handen för, Kingen? Jag tänker inte ta den här handen. Kom hit nu. Vi har inte kört, du har inte kört skit i den jävla bilen. Nej, men nästa år, 2025. 2025. Du lovar oss här? Jag lovar. Taget. Då jävlar. Du behöver inte säga vilken bil det kommer med. Nej, men, någon bil. Men en banbil, och så ska vi liksom, vi ska racea du och jag. 100%. Och om det, så här, jag kommer komma ihåg det här alltså. Helt ärligt, om det är någon som kollar på den här videon som har någon rolig bil och typ vill joina, skriv till oss. Det hade varit kul att samla typ så här 10-15 bilar, ja, kanske till och med. Helt ärligt. Och bara boka den här banan en hel dag och bara köra. Okej, nu är vi tillbaka hemma här. Vi letar fortfarande efter en bil till Anton, för som sagt, idag är det onsdag, imorgon är det torsdag. Vi har en båt bokad till Oskarshamn imorgon 17:40 för att vi ska åka till Smögen för det här Majsfestivalen och vi ska där över helgen. Problemet är att i min bil där så har vi inte tillräckligt med plats. För vi är 4 gubbar i den bilen plus packning. Anton plus sin packning får inte plats där, och han har redan varit på Gotland nu en vecka innan oss. Så ja, han kommer ut med Fred och dem, så skitsamma då. Det går inga flyg, det går båtar, men då måste han åka kollektivt till Smögen och det går liksom inte, det är ett helvete om han har mycket packning. Så därför har vi letat efter en bil till han som han kan köpa, åka med till Smögen med oss då, och åka med han till Stockholm och sen sälja den. Jag la upp en snap story att jag sökte en bil under 10 000 kronor, bässad och så vidare. Fått lite folk som skrivit, gärna här i Visby.
Nu är det en kille som har svarat som har en Saab som är på väg med den bilen hit nu. Och vi ska provköra den, slå ett getöga på den, funkar den, då kommer han köpa den. Så det blir nice, det är liksom, det här är delivery. Saaben, vad hände där? Jo, de skrev, han skrev med det precis så att de hittar inte gula lappen. Så de ska leta efter lappen och så ses vi imorgon, för vi har middag 20.00. Ni kanske undrar varför alla går runt i likadana fiskor här. Det är för att Gotland Smash, Benjamin, han har styrt upp en firmafest ikväll. Idag är det onsdag, det är sista kvällen. Han har bokat några bord, vi är typ 20 pers eller 15 pers var vi på någon middag. Och sen ska vi bara vidare till massa andra ställen och bara, vi ska dricka och vi ska äta idag. Det ska bli jävligt kul. Då sa han, enda kravet är att ni ska ha Gotland Smash-tröjor. Ja, man ska ha det där, det här är fan late back grish farsa alltså. Det går late back grish också. Fan vad jag ska bli full här alltså. Kan man bli full? Sen ska jag bli full. Sen ska du få kolsyra. Kolsyra, tjocktryckan. Exakt. Och vart fan vi ändå, gute. Kasai. Kan man gå upp också? Ja, det är sån här. Fan. Vi ska ha en good time ikväll, det är sitt och må bra liksom. Vi har inte stopp planerade och det kommer bli jävligt kul kan jag säga. Vi är otroligt tacksamma för att vara här. Välkomna till den här filmafesten. Till den här filmafesten. Det är bra. Rock'n'roll Erik. Helvete vad fina du gör. Börjar du jobba här nu? Du vet hur det är, jag ska jobba överallt. Fan, håller ni på med? Vi smider planer. Vi smider planer. Twitch-planer här. Jag måste ju för fan få mina 100 subs inom 5 dagar. Så jag ska gå in och sälja in det, annars får jag inte mitt avtal. Anton ska alltså swisha subs. Ikväll på fyllan. Ja, ikväll på fyllan. För att få nå målet liksom. Så jag ska gå runt och sälja in det. Vad sa du? Nej. Är det lika kort? Nej. Jo, han är bakom som tränar. Nej, här ska du inte. Rock'n'roll, hörru. Nej. Det är den gröna. Jag styrde en V2 Company julbordsmiddag i förra julen. Då drack vi en hel del, så kan jag säga. Och det slutade inte bra. 1, 2, 3, botten upp. Applåder. Yes! Vi har ligan. The cameraman is drunk, Uppsala edition. No. Theo, han är bra skick. Fan, det här var hidden place. Vad var det här för jävla hidden place? Shotluck, jag tänkte det skulle vara alltså, så här 10-manna-bar. Vi kommer ju att fylla upp halva jävla stället här med hela praktikantlaget. Läget, är det bra? Ja, skönt att se det. Vilka här har varit i Sälen? Snyggt. Nu ska vi åka ner till Alpen. Vad är det här, citron? Det är nog bra distans, Kasper, vad säger du? Ja, han ska vara med i drinkduellen för fan. Vad fan är det här? Det här är spännande alltså, riktigt spännande. Vilken jävla nylle! Vänta! Vi står högst upp på en backe i Alperna. Jag tror det är Val d'Isère. Det är svinbrand. Jag är er skidinstruktör. Men det är min första dag, så jag kan inte så mycket. Så mitt enda tips är, håll hårt i staven. Lägg en hand på. Och så drick när ni kommer ner, man får ni slå er. Okej. Så alla tar tag i en stav. Klara. Då åker vi skidor av dig! Då åker vi skidor! Kör! Klara! Kalle, fan, det ser lite torrt ut där. Nej, det var det. Jag har jämnt upp allting. Kan vi få en ledig shot i mannen där på kanten? Det är också bryggt. Ja, men det är han. Okej. Av det jag sagt, han är alltid lugn.
Ja, exakt. Jag är alltid lugn. Mycket börjar fast här. Jag är nästan. Han tog min handled. Vad jävla! Nej! Vänta! Min handled! Aj, vad är det för jävla form? Nej, sönder. Den är trasig. Kan det vara såhär? Formen så är skit. Det gick ju bara neråt och neråt och neråt i mitten. Det var ingen sida liksom. Det här är ur konkurs. Den här är... Jag måste lämna in den på en service alltså. Det var den här alltså. Samuel är jävligt stark. Och med den här handen, jag har smällt många burgare. 10 000-tals. Alltså vet du vad, jag känner, jag kommer ont i mitt biceps här. Vi fick ju fan pump. Vi fick fan veins här nu liksom. Vad heter den här mannen? Vad heter han? Det är Ginter eller? Ginter? Nej men vad är Kanta eller? Är någon bra på rock? Kalle! Adrian, vad heter den här, vad heter den här grabben? Vad heter han? Kan någon ta det alltså? Vad heter han? Han har ingen aning. Jag tänkte bara inte vi var oss idag. De får aldrig mig. Det är något album eller vad? Vad är det här nere? Kent. Så? Ja, men det är... Kent. Ja. Är det Kent? Det kan ju inte vara Kent. Nej, det här är ett ganska väl... Dödskallen där är ganska välkänd. Sen har du våra så här pissgrej så här. Kan det vara punk eller? Det heter någonting med Asta. Noise. Vad sa du? Ja, Asta, han gör ju inte det, men det är, han spelar i någonting som heter Asta. Inte Noise. Nej. Asta. Mikael Blomqvist. Asta Kass. Ja. Vi ska få en kram. Jag var närmast alla fall. Caroline. Bum, bum, bum. Oj, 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 oj. Tja, det är Vilma här. Vi ska till Gud ikväll. Och här har vi Mountain. Vi kommer köra skit på Gud ikväll. Vi har förbokat. Ursäkta, jag har också beställt här. Vi har förbokat. Ja, jag har betalt igår. Det är förbokat till er rulla här. Står här och krita kebab, din lilla jävel. Det är faktiskt okej. Vänta, gissa vad jag kör för bil. Gissa vad jag kör för 240. Nej, du måste gissa riktigt. 940. Nej, ingen jävla Volvo. Okej, Mercedes. Nej, du måste gissa på riktigt. En riktig singeltjejsbil, kom igen. Okej, du kör en Audi A1. Kia Ceed. Kia Punto. Nej! Exakt vad det är. Jag kör en Volkswagen Polo. Ja, vi skulle ha köpt den idag och det gick åt helvete. Ja, nej, det var inte det jag tänkte på. Det är en bästa kebabrullen. Det här är bra. Är det en kullerbytta? Det här är bra. Ja, det är bra. Jag gör en Volt. Jag gör en bakåt Volt. Får jag se. Nej, inte nu. Vi är hemlösa nu. Vi är ingen boende. Vi blev utskickade från huset precis. De väckte oss. Men... Städerskarna kom och väckte oss. Ja, exakt. Vad jävligt kul igår. Alltså riktigt, riktigt kul igår. Det var länge sedan man körde en sån här jävla karatefrilla. Alltså. Men jag känner att en gång om året så bör man det. Vi är fortfarande på jakt efter en bil till Anton. Och den här Saaben jag pratade om igår kommer nu. Den kommer faktiskt nu. Nu har de hittat gula lappen. Så vi väntar på den. Och förväntningarna är ju inte så jävla höga. Alltså, du behöver bara en fucking bil. Jag behöver en bil, ska ta mig till Smögen. Det är dragkrok också. Ja. Det är ni... Aero. Det är nice. Tjena. Ja, jag hoppar in med det. Den är fräsch. Ja, det är fint. Den är jävligt fin. Det är en maskin då.
king idag. Det är king, det är king. Ja, men det här känns bra. Ja, men det är bra. Ja, det är en bra färdbil. Hem. Alltså, hur fan öppnar man rutorna? Går ju typ inte. Ja, men alltså, den är ju, det är liksom, det är skavanker. Det är skavanker som fan. Hur många mil har han gått? 24 000, 23 000. Inkörda. Ja, det är inkörda. Fan, taklucka! Nej! Åh, oh, jävlar! Jävlar! Fan, röda blocket. Det är fan röda blocket. Ja, jag fattar det. Han har precis skrivit på papperna. Swishat alla pengarna. Får gratulera till bilen. Helt bra. Nu har vi en smörgelbil. Nu har vi en smörgelbil. Det har blivit dags att kliva på båten. Vi ska faktiskt inte hem till Stockholm nu. Vi ska vidare till Smögen, så det kommer komma en video på det också. Det är Amazefestivalen, det är Partaj, det är massa roliga karaktärer. Det kommer hända massa roliga grejer. Turnén fortsätter och det är faktiskt där turnén kommer att ta slut. Jag får tacka allihopa. Vi har haft jävligt kul att vara med oss. Vi har haft jävligt kul. Jävligt kul. Det var allt. Anton, jag måste säga det. Jag trodde vi skulle ha svårt att hoppa förra året, för den blev jävligt nice. Det var jävligt kul också. Det var jävligt nice. Men alltså, igår. Vi var festen igår. Alltså när vi var, det var bara... Alltså, efter, det var... Vi larmade av. Stället. Ja. Det var så. Vi larmade istället. Vi larmade på stället. Sen var det efter kaka och lite promenader. Vi bommade. Det var topp 3 parties of all time alltså. Det var riktigt bra dag igår. Jag drar väl tillbaka ut nästa sommar. Så ja. Får vi se vad vi tar på då. Ja, vi får se. Fan, vi sätter ju högre och högre press på oss för varje gång vecka. Jag vet. Jag har skakat hand på en bil på ringen. Just det. Så det kommer ske. Och sen får vi se vad mer vi gör. Men det är vecka 30 som blir nästa år också. Uh-huh. Det är det nya. Nu ska vi kliva på färjan och starta en ny video. För nu drar vi till Smögen. Jag är så jävla otaggad på alkohol, men nu... Sui! Donald Trump. Jaha. Yeah. De står där uppe, de snackar väl. De fixar det.